En kommunikationslösning som inte fungerar som den ska kan verka billig först, men kan bli dyr i längden. Att tappa kontakten med sin utrustning eller anläggning kan kosta ganska mycket. Även en enkel serviceresa kan snabbt kosta stora pengar. Stillestånd kostar mycket pengar. För industrin i Sverige kostar en minut stillestånd ungefär 20 000 kronor per anläggning i genomsnitt. Även nät med 99,98% tillgänglighet har störningar motsvarande 0,02% per år. Det motsvarar en kostnad på 62 000 kronor per industri i genomsnitt. Ett normalt strömavbrott tar ungefär 6,5 mantimmar att lösa. Och det kostar ungefär 10 000 kronor bara i arbetskostnad. Tänk om man kunde kapa en timme tid per avbrott genom smartare kommunikation. Avbrott kan verkligen kosta både pengar och resurser. Vi arbetar med pålitliga kommunikationslösningar för anläggningar som ska kunna vara uppkopplade med minimala avbrott. Så vad väntar du på? Hör av dig till oss på 08 659 4300 eller titta på vår hemsida www.induo.com.